Jag ska förenkla det här. Så det jag måste göra då är att hitta gemensamma faktorer både i täljaren och i nämnaren. Jag ser här att både 14 och 7 innehåller siffran 7. 14 är detsamma samma som 7 multiplicerat med 2. Och 7 är detsamma samma som 7 multiplicerat med 1. Så jag faktoriserar ut en sjua här. Så får jag 7 parentes. Kvar här då har jag faktorn 2 tillsammans med faktorn x. Så jag har kvar 2x där. Och här har jag ett minustecken och sen har jag kvar faktorn 1. Så. Och så delar jag med 2x-1. minus ett. Och jag kan bara dela och ta bort faktorer som är gemensamma både i täljaren och i nämnaren. Och här har jag hela parentesen som är detsamma som min eh, nämnare. Så jag ska ta bort den där. Så den där och den kan jag stryka bort. Så här har jag då kvar sju delat med ett. Om alltihop försvinner så har jag fortfarande kvar en etta där. Och sju delat med ett, ja det brukar man inte skriva där, utan det brukar man bara skriva som sju. Så då har jag förenklat avgiften. uppgiften